Tjena! Det är dags för nästa del i min lilla serie och idag ska jag prata om en av utmattningens värsta grejer. Och det är ångest, panikångestattacker och dödsångest. Alla har någon gång sagt, åh jag har sån ångest. Och då menar man att man kanske har lite hjärtklappning eller mår lite dåligt över någonting. Men det går oftast ganska snabbt över. Det gör det inte när man lider av utmattning och depression. Ångesten är ständigt närvarande. Jag blev varse det här genom att halva min kroppshalva, vänster sida, som jag berättade om förut, ständigt, det kröp i den, det kittlades, ända upp i huvudet. Det var som att jag visste liksom inte om ångesten började i huvudet eller i kroppen, den bara var ständigt närvarande. Vilket ledde till att jag hade ständigt svårt att andas. Eller jag tyckte att jag hade det. Det fungerade antagligen precis som det skulle. Men min känsla var att jag inte kunde andas. Att jag hade tryck över bröstet. Att hjärtat inte slog som det skulle. Och huvudet kokade nästan över av den här ångesten. Ångest är ingenting man ska ta lättvindigt på. Det är helt fruktansvärt när man väl har upplevt den typen man ofta gör. Om man hamnar i en depression eller en utmattning eller vad det nu kan vara. Och det finns många typer av ångest såklart. Det finns ju lättare och det finns svårare. Det finns till och med syndrom som handlar om ångest som man aldrig blir av med. Jag hade också under den värsta perioden, vilket var sommaren 2016, hade jag flera panikångestattacker. Innan jag hade dem så har jag nog aldrig förstått hur det känns när man tror att man ska dö. För det är precis vad som händer. Jag hade lite olika attacker, men för att beskriva ungefär hur det kunde se ut eller kännas så började det med att jag kände att det började krypa än mer i kroppen. Jag började få ännu mer svårt att andas, svårt att fokusera. Det kändes som att hjärnan skulle brinna upp. Det var för mycket. Intrycken hade blivit för många. Jag kände för mycket just då. Jag fick svårt att se. Alla ljus blev för skarpa. Alla ljud blev för höga. Alla rörelser blev för häftiga. Det började krypa upp i huvudet på mig. Sen det kändes ännu mer som att det brann, som att någonting hände upp i huvudet som var farligt. Även hjärtat rusar ju. Andningen blir ansträngd. Det liknas lite vid att få en hjärtinfarkt eller en hjärnblödning. Och att få en panikångestattack är kroppens sätt att säga att sköter du dig inte nu eller tar du dig inte lugnt, så kommer det vara nästa steg. För kroppen är så trött och så slut att den måste säga till, den måste bromsa dig. Och en av de sista panikångestattacker jag hade som var så kraftig, det var i slutet av sommaren. Och jag och mamma var på väg i bilen från en kompis. Och jag kände redan när vi åkte därifrån, vi hade pratat lite om min utmattning och stress. Och
just när man är i det så är det väldigt jobbigt att prata om det också, för man återupplever det hela tiden. Då fick jag en så kraftig attack att jag krampade. Mina fötter och händer och vader knöt sig som... Jag kunde inte styra dem, de bara spändes och jag kunde inte slappna av. Då trodde jag att det var kört på riktigt. För det gjorde så ont och jag kunde inte kontrollera det. Kvittade hur jag än försökte så kunde jag inte lugna ner mig själv. Och jag grät. Och jag frågade hela tiden, mamma, vad är det som händer? Varför blir det så här? En panikångestattack håller inte på så länge. Det kan kännas att den börjar långt innan och den kan kännas av långt efter. Jag blev till exempel jättetrött i flera dagar efter. Och hade känningar av att min kropp har varit väldigt spänd. Jag kände av det. Och det kändes då också som att bara minsta lilla gör att jag hamnar i en ny attack. Men just det själva kritiska när man känner det som att nu dör jag. Det är inte många minuter oftast. Det känns som en evighet. Men det är det inte. Och det ska man komma ihåg. Det fick jag träna jättemycket på, att när de väl kom så fick jag tänka att det går över. Den tar slut. Och det är inte slutet. Det är bara min kropp som säger att du måste vila. Snälla, låt mig vila. Och dödsångest hänger ju väldigt mycket ihop med det här. Och förutom panikångestattackerna så är ju dödsångesten det värsta. Och för mig visade det sig genom att jag i ett halvår när jag drabbades trodde att jag hade fått en dödlig sjukdom, att jag skulle dö inom ett år och att min kropp nu sakta stängdes ner. Den orkade inte mer. Och alla symptom jag hade och fick googlade jag, och när jag läste om en ny sjukdom så hade jag den. Jag har haft allt mellan himmel och jord. Både allvarliga och inte så allvarliga. Men jag ville bara hitta en förklaring. Jag ville bara hitta en lösning. Så att jag kunde få må bra igen. Jag ville inte acceptera att det var stress. För att det kan inte kännas så. Man kan inte lida av dödsångest bara för att man är stressad. Och jag hade så fel. Jag förstår det nu i efterhand. Och jag är arg på mig själv för att jag googlade allting. Så fort det kom något nytt, det kunde vara vad som helst, så googlade jag. Och varje gång jag läste om en ny sjukdom så sköljde ångesten igenom mig. Det var som att få en kalldusch. Ni vet när man blir lite skrämd och man kallsvettas efteråt. Så kändes det konstant. Så fort min hjärna inte vilade och jag tänkte på de här symptomen och vad det kunde vara, så mådde jag så dåligt. Och det är också en anledning till att det blir ofta så utdraget, tror jag. För att man slappnar aldrig av, man tror att man ska dö. Och ångesten biter sig fast, det går nästan inte att bli av med den. Ytterst få tillfällen förra året kände jag att den inte hade mig i sitt grepp. Ångest är bland det värsta jag har upplevt, och alla har någon gång upplevt det i olika grad. Och jag kunde också säga att jag har sån ångest över någonting. Men det säger jag inte längre, för jag har riktig ångest. Inte bara hjärtklappning och lite svårt att andas. Det har jag upplevt för många gånger. Så det är inget jag kommer använda mig av. Utan då kanske jag säger att jag är lite stressad istället.
Men det finns hjälp att få mot ångest. Jag ska prata lite om vilken hjälp som finns i senare avsnitt. Men för nu så tackar jag så mycket för att ni har tittat. Vi ses snart igen. Hejdå!